Vi ska gå nu till Josefin Freje, vår reporter här på Expressen som har följt turerna kring Transportstyrelsen. Josefin, nya uppgifter nu kring den här skandalen under kvällen att hemliga agenters identiteter kan ha röjts alltså. Hur ser du på hur den här historien nu utvecklar sig? Ja, det är väldigt allvarligt och tyvärr så är jag inte förvånad efter att ha läst förundersökningen som Säpo har gjort. För det som framkommer där är ju egentligen att de här personerna i Tjeckien bland annat som inte har gått igenom någon som helst säkerhetsprövning, att de faktiskt har haft full tillgång till precis allt. Och ni kan ju bara tänka er hur mycket information som finns, alltså en hel myndighetsdatabas. Det här är de som håller våra körkort, vilka fordon som är bepansrade, vad våra stridspiloter har, kanske har sina hemadresser. Omfattningen av den här läckan är nästan svår att föreställa sig hur mycket uppgifter det är. Och det är också hälsouppgifter då på alla som har svensk körkort. Att man skickar in en hälsodeklaration, det är också ute. Allt är ute. Det har ju kommit nya avslöjanden i stort sett varje dag här nu. Vad tänker du om att den här skandalen verkar växa och växa allt mer? Ja, jag är på plats i Norrköping nu och man kan säga lite att det här är brottsplatsen. Det är här då som det har varit styrelsebeslut och även den här generaldirektören Maria Ågren bor. Jag har försökt söka henne och få en kommentar. Och det man märker när man läser förundersökningen och förhören, det är ju att de visste ju om att det här var avsteg som de kallar det. I stort sett att man struntar i lagen för man hinner inte med. Så att det, liksom, det är flera stycken också inom myndigheten som har försökt att varna, bland annat Anette Olofsson, en kvinna som jobbade med liksom interngranskningen, internrevisionen. Men trots att i förundersökningen finns både mejl och tjänsteanteckningar som visar att styrelsen faktiskt visste om att de liksom gick emot lagen, så har det här fortsatt.